Hey, vi står i innerstaden i Visby, eller bredvid innerstaden. Och nu ska jag visa till er en affären Hork. Det är alla som behövs i köket. Så massor av olika knivar. Det är viktigt verktyg som behövs i köket. Här brädor, fantastiska olika storlek. Så fint och stor hjulstocke. 1,5 meter ungefär. Olika mekanisk verktyg. Ja, det är kastruller som är viktig. Också viktig verktyg i köket. Så fina grejer finns i den här affären. Ja, där. Pannor och långgrytor, stora kastruller. Även bestickar. Olika slag, olika former. Även nötpinnar.
de ville ha prisskyltar på de här. Ja. För det här är så, det här jag fattar inte att folk inte köper. 149 spänn för det här. Tallriken. Det här fatet. 299 spänn. Ja. Ja, vi måste... När man flyttar upp allting lite snabbt där. Och där kan du lite grann så här. Den här affären fork, allt som behövs i köket. Vi ses nästa gång. Hej då!